jag älskar att inspirera. För jag har alltid gått igenom den här att om jag kan någonting, jag ska aldrig vara någon diva och bara hålla det för mig själv. Jag har alltid velat förmedla det jag kan till folk. Och det är helt enkelt så jag jobbar. Jag kommer, för att uppnå min dröm, kommer göra allt som krävs. Jobba hårt. Göra så mycket musik som möjligt. Ja. Ja, för de yngre som vill producera musik och bli producenter. Det bästa de kan göra det är för det första träna. Träna hemma. Lyssna på låtar. Lyssna vad folk vill ha. Vad artister vill ha. Sen så har man vänner som sjunger eller rappar. Så kan man ju jobba med dem. Man känner, den låten jag gör nu, det skulle minst 4-5 artister dö för. Om man verkligen brinner för det här så ska man absolut inte ge upp. Och speciellt om man hör att man får bra feedback från folk och hör att man har talangen, så ska man absolut inte ge upp. Och för att det händer verkligen inte på 1-2 år. Det kan hända, men du behöver verkligen några år på nacken. Så det gäller bara att hålla ut helt enkelt. Det är många vänner som gått fel väg. Då är det oftast att de liksom håller på med droger och allt annat sånt där dumt. Ja. Själv har jag då sagt nej till det, men man blir frestad ändå. Och bara testa någon. Man blir såklart grupptryck och allt det där. Jag valde det som jag tyckte det var rätt. Jag såg någonting bättre i att göra musik än att vara ute på gatan. Folk har inte plan B här. De har bara en plan. Det är raka vägen hela tiden. Är det inte sant? Vem har plan B? Ingen. Alla lever här och nu. Eller hur? Alla lever här och nu. Det är det. Vi kämpar. Vi vill lyckas. Vi kämpar för att lyckas. Ja, i början så ville man ge upp hela tiden, för att det är svårt att lära sig, det är svårt att komma igång. Men som inom allt måste man vara dålig innan man blir bra. Så att det är egentligen det viktigaste, att ha tålamod. Och vinnare av årets Grammis för producent 2011, Masse Salazar. Jag vet inte, det enda råd jag kan ge det är att man ska satsa 90% på att fixa ett jobb så att man blir ekonomisk. Man kan klara av alla hyran och allt det där. Sen de där 10% kan man satsa på musiken. Sen om det går bra med musiken så kan man typ satsa mer och mer, typ 50% tills man känner så tillräckligt så att man kan leva på. Vad jag är om 10 år, stjärna. Om jag håller båda världarna i ett relativt kontrollerat läge så kan jag nog säkert, så går det nog säkert bra också. Det är jobbigt att vara borta från familjen och vänner och allt, men ja, man ska jaga sin dröm, så måste man offra vissa saker.